Igår så åkte jag tåg. Oftast tycker jag om att åka tåg. Det kan vara väldigt avkopplande, fast om man behöver så kan man ju jobba. Eller så dyker det upp någon spännande medresenär som man kan språka med. Annars kan man ju titta ut genom fönstret och fundera på meningen med livet. Dessutom är det miljövänligt. Fast ibland när man åker tåg så är det ju inte riktigt fullt så roligt. Föräldrarna i restaurangvagnen kostar sisådär 1000 spänn. Löv på spåren. Barn som gråter. Snö och is och kyla och växlar som fryser och frost på rutan. Dementorer. Igår när jag åkte tåg så skulle jag till Uppsala. Det gick väldigt bra. Jag kom fram till Uppsala. För ungefär ett år sedan så skulle jag ha åkt tåg till Uppsala. Det gick inte riktigt lika bra. Det var jag och en kompis. Vi kom till centralen ungefär 30 minuter för tidigt. Och tåget stod redan inne på vårt spår. Så vi gick på. Direkt. Och upptäcker då att det här är ett tvåvåningståg. Vilket det, som jag har förstått det, inte är så ofta om man ska från Stockholm till Uppsala. Så vi går då upp en trappa och sätter oss på den coola övervåningen. Och sitter där helt själva. Vi har en hel vagn för oss själva. Och sen, nästan på en gång, så åker tåget. Trots att det var 30 minuter kvar till avgångstiden. Men det tänkte väl inte vi på. Vi åkte ju tåg och hade trevligt och pratade och tittade på utsikten. Och under tiden så hann tåget stanna och börja åka igen några gånger. Och det gör ju tåg ibland, men inte fullt så många gånger. Efter typ 43 minuter så stannade tåget helt och hållet. 10 minuter senare så tittade vi upp och insåg att oj, nu står vi stilla. Ungefär då insåg vi också att det fortfarande var bara vi på hela tåget. Att vi inte hade passerat Arlanda, att det inte hade kommit någon konduktör, att de inte hade ropat ut någonting i högtalarna på hela tiden. Slutligen fick vi då inse att vi inte satt på ett tåg på väg till Uppsala. Istället hade vi hamnat på vad som såg ut att vara en bangård. Så vi gjorde det enda vettiga man kan göra i en sån situation. Vi skrattade i 3,5 minut. Efter det insåg vi att vi ändå borde försöka ta oss därifrån på något vis. Vi var dock lite oroliga eftersom att det fanns ju en massa spår bredvid vårt tåg på båda sidorna. Så om vi skulle ha gått ut, då kunde det ha kommit ett tåg och kört på oss. Och det hade ju varit ganska jobbigt. Jag hade med mig min telefon och lyckades gå in på SJs hemsida och hitta ett nummer till deras kundtjänst. SJs kundtjänst har en väldans massa olika bra användbara avdelningar att kontakta. Men ingen avdelning som heter "Hjälp, jag är på en barngård, vad gör jag nu?" Vi valde istället avdelningen för frågor om biljetter och fick prata med en väldigt trevlig SJ-personal som undrade: "Hej, vad har ni för frågor om biljetter?" Och vi sa att förlåt, vi har inga frågor om biljetter. Men däremot har vi tagit ett tåg från centralen som inte gick dit det skulle och nu står vi på en barngård. Vad gör vi nu? Personen jag pratade med skrattade bara i kanske 40 sekunder. Till hans försvar så garvade jag också helt okontrollerat. Det här är ett av de mest absurda telefonsamtal jag ringt i hela mitt liv. Han kom i alla fall fram till att vi borde gå av tåget. Därför att det borde vara okej. Och dessutom så stänger de ju efter ett tag av tågen när de kommer till barngården. Och då låses alla dörrarna. Och då skulle det bli väldigt krångligt. Så vi togs av tåget och förbi alla spåren utan att bli så väldigt påkörda alls. Och så hittade vi en snubbe som kunde släppa ut oss och peka oss mot närmsta busshållplats. Och därifrån tog vi en buss för att sedan byta till en tunnelbana. Och en timme efter att vi hade lämnat centralen så var vi tillbaka igen. Till Uppsala kom vi aldrig. Trots allt detta så tycker jag fortfarande väldigt mycket om att åka tåg. Dels för att det är miljövänligt och avkopplande och allt det där. Men också för att det finns i vissa tillfällen när man måste åka tåg. Jag menar, tänk